Vi får inte lov att passera den i gränsen här. Jag måste vara en meter ifrån gränsen och han en meter från gränsen på sin sida. Alltså. Så det ska egentligen vara 2 meter emellan här. Vadå? Det är väldigt speciellt, men det har blivit ett behov, ett starkt behov, för att vi träffas ju varje vecka och det gör vi ju fortfarande, så att pandemin har inte hindrat oss från att umgås, och det tycker vi att det är en viss seger det också, över gränsen. Det börjar bli kallt här. Nej, men varje gång är en liten fest för oss. Det, för mig som bor ensam så är det väldigt viktigt med det här mötena här med Ola. Det måste jag få till, annars blir jag deprimerad. Vi är ju enäggstvillingar, så att de enäggstvillingarna är svårare att skilja på än vanliga tvillingar.